Nättidningen Kvartal fortsätter sin granskning av den framgångsrika föreläsningsentreprenören Nina Rung som även Riks har granskat. Riks har tidigare kunnat berätta hur Nina Rung lyckats sälja in olika slags föreläsningar till kommuner och andra myndigheter runt om i landet för stora pengar genom åren. Bland de kommuner som svarade på Riks enkät så var det över en miljon kronor som betalats ut till Nina Rung och hennes partner Peter Rung. Kvartals lapp och lapping visade i sin första granskning att Nina Rungs meriter var tunna i den nya granskningen går Lappin närmare in på parets rumkoncept koncept en kritiserad metod som ska minska våld i nära relationer. Tanken är lite kortfattat att få bostadsrättsföreningar och bostadsbolag att gå med in i föreningen Huskurage. Om en boende hör något ljud som låter som en akut situation så ska man knacka på hos grannen och kontakta polisen. Organisationens slogan är Det är alltid gratis att införa Huskurage, men det kan kosta ett liv att låta bli. Men det är en sanning med modifikation. kan man säga. Att gå med i organisationen är gratis men som medlemmar erbjuds bostadsbolagen och bostadsföreningen att köpa in en liten bok för nio kronor styck till samtliga boenden. Och säljs det många böcker blir det mycket pengar i slutändan. Till exempel har Umeås kommunala bostadsbolag slätat upp 114 000 kronor. Kvartal avslöjar också att det erbjuds en föreläsning kopplat till huskrås. Typiskt sett brukar paret rum fakturera mellan 30 000 till 40 000 kronor plus moms per föreläsning. Och föreläsningarna har varit populära, vilket Riksgranskning om hur mycket pengar Nina Rung dragit in visade. Trots att det inte finns något stöd för att husgorage fungerar. Det är faktiskt tvärtom. I en pilotstudie gjord 2016-2017 som kostade en kvarts miljon frågades boende ut i en enkätundersökning om attityder och trygghet och hur det påverkats av arbetet med Huskurage i området. Det blev ett fiasko. Knappt någon hade hört talas om Huskurage. Det man ville ta reda på, om tryggheten ökat på grund av metoden, fick man inget svar på. Det saknades alltså stöd för att rekommendera Nina Rungs metod Huskurage. Men Nina Rung, Rung lyckades få Brå att satsa på en ny studie för 400 000 kronor den här gången via Högskolan i Gävle. Efter studien slår Brå på stora trumman om att Huskurage gör fler benägna att agera vid oro för våld. Riks har sökt Nina Rung men inte fått något svar.